allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag är onsdag den 10 oktober, vilket innebär att det är min födelsedag idag. Så jag fyller alltså 16 år idag. Klockan är 17.23. Jag har kommit hem från skolan och så har jag duschat. Jag slutade sent idag, därför är jag hemma så sent. Så jag filmade ingenting i morse för att det blev så himla stressigt och allt sånt där. Och ja. Men jag tänkte att jag skulle filma nu ikväll, och så hade jag även tänkt att filma i helgen när jag ska precis ut och övningsköra och ha min brunch. Så att ja, men nu ska jag fixa ordning med allt sånt, för ungefär en timme kommer min pappa och hans tjej och även min mormor, och så ska de äta middag och så ska jag öppna lite paket och så ska de fira mig. Så ja, men nu. Strikes by my window, hits my chest right in the morning, like a warning. Could have slept here for days. I felt your heartbeat. Och nu hade jag tänkt att visa er vad jag har. Jag har på mig den här kanelen från Gap, och sen har jag den här lite stickade tröjan över från LK. De här skorna från Sara. Dock vet jag inte om jag kommer på de här, men jag har på mig just nu. Sen över så mycket har jag de här örhängena från Snow Sweden. Och så har jag även det här halsbandet som jag fick idag. Jag vet inte var det kommer från, men ja, det är jag. Sen har jag mitt annan Thomas Sabo och en vit tofs som jag köpte på Enko. Och andra handen ett armband från Edblad och ett från Marc Jacobs. Så att det är kvällens outfit. You better turn up. You better be there when I shake. Watch me rockin' if I can't stop. Vi ska ta risotto i kväll. Så det är risotto med svamp. Alltså hur gott. Och här inne i ugnen har vi kyckling. Idag är fredag, två dagar efter min födelsedag. Som jag nämnde i onsdag så hade jag, eller ska jag ha en stor brunch på söndag. Så att jag hade tänkt att vlogga lite när vi förberedde inför den och allt sånt. Så att idag är alltså fredag, klockan är nu 09.10 och jag håller på att göra ordning mig för att åka iväg till skolan. Så ja, men ni ska helt enkelt på ekonomi idag. Jag kommer berätta mer senare vad vi ska göra idag inför brunchen. Så att ja, klockan är nu 15.48 och jag har precis kommit hem från skolan. Och nu ska vi snart åka iväg och handla. Vi ska handla all mat inför min brunch. Så ni får helt enkelt hänga med. Såna här tycker jag. Kanske såna här är bättre om man ska doppa dem i vit choklad. Mm, det är bättre. De här stora. Jag har ju stått dit dem, alltså så.
Och nu har vi ska snart börja laga lite middag. Vi ska göra hemmalagade pizzor till middag. Min favorit. Idag är det lördag. Klockan är nu 14:15. Jag har precis fixat ordning mig och nu ska jag sätta mitt rum lite och sen ska jag och mamma åka iväg och så ska jag testa att övningsköra. Jag är så taggad. Jag och mamma, eller mamma har, vi har åkt till ett ställe här i närheten där vi bor, till en stor parkering. Jag ska visa er. Övningsköra. Jag är så taggad. Så att nu måste vi gå ut och sätta på den här skylten. Övningskör. Nu ska jag i bromsen. Foten på bromsen. Och sen ska jag sätta på en drive, eller? Ja. Titta gärna rakt fram. Så nu får du nog ta och gasa lite här. Och så kör du mot flaggorna där framme. Det här är liksom en parkering. Ja. Som en man parkerar på. Like a warning. Could have slept here for days. Det ska jag köra nu. Alltså, ska jag hålla i bromsen när jag svänger? Bromsen? Eller ska jag? Nej, du får svänga lite. Gasa du. Jag och mamma har precis kommit hem efter ett andningskör. Alltså det var så himla roligt att andningsköra. Alltså det var så roligt. Jag har ju då aldrig andningskört tidigare eftersom att jag fyllde 16 i häromdagen. Så att då var det första gången idag. Och det var så himla roligt. Okej, klockan är nu 19:33. Vi har ätit middag och sen har jag och Moa kommit hem till min pappa nu. Så att ja, och anledningen till att vi är här är för att jag ska brunchen här imorgon. Så nu ska, är vi här och ska förbereda massa, vi ska skära upp massa frukt och jag frosting till kaffekexen och duka och allt. Min brunch. Så klockan är nu 09:48 och jag och Moa precis kommit hem till min pappa. Och nu ska vi fixa ordning all mat och så för brunchen som börjar klockan 12. Så att vi har en hel del att göra nu. Vi ska bara massa saker, så ska vi ha ugnen, vi ska göra smoothies, vi ska göra fruktfat, vi ska göra cupcakes och allt sånt. Och igår jag berättade till mig, men det skedde lite med cupcakesen igår, så att hela frostingen blev helt packad. Så att mamma är iväg och köper ny Philadelphia så vi kan frostinga. Men nu ska vi göra oss.
smile that makes the sun rise. You make it shine, but I can see that you don't realize. Okay, klockan är 12:02. Vi har fixat klart allting för brunch nu. Och nu har mina kompisar börjat komma. Så ja, så nu ska vi bara vänta in alla kompisar och sen ska vi få min pappa. Okej, Lovisa. Och här är Elina. Och här är nu har alla mina tjejkompisar gått brunchen blev superlyckad. All mat var jättegod, tyckte alla. Och ja, det var jättetrevligt. Dock så filmade jag inte så mycket och vad det var, för att innan brunchen så var jag jättestressig, så vi hade jättemycket att göra. Och sen så kom alla klockan 12, så alla kom samtidigt, så jag hade inte så här filmat lite så. Men jag hann filma lite, så att ja. Men nu har alla gått som sagt, och nu hade jag tänkt att ställa undan det sista. Fick hjälp av några tjejer som ställde undan, så jag är jätteglad över det. Så nu ska jag ställa undan det sista. Men innan jag gör det hade jag tänkt att visa lite vad jag fick i födelsedagspresent. Alltså jag är jätteglad och tacksam på Kix. Alltså det var verkligen välbehövligt. Det var så himla roligt, för att igår var jag inne och handlade på Kix. Alltså, ja. Men grejen på Kix, alltid bra. Och vad ansiktsmask jag tror från Essentials Daily Care. Jag tror jag har använt deras typ så här peel off mask tidigare, har jag för mig. Men så ansiktsmask, det är allt. Men så fick jag också två stycken ansiktsmasker, tror jag. Hon var lite osäker själv, men jag tror det var ansiktsmasker. Och så fick jag en mascara från Maybe New York till. Av en annan tjejkompis fick jag en liten protection body shot. Då fick jag ett kit med en Charial, en handkräm och en body butter i doften eller smaken jordgubb. Av en annan tjejkompis fick jag ett kit med så här fyra Charvils från The Body Shop. En i Moringa, en i British Rose, en i Chia och en i Green Tea. Alltså jag älskar de här två, de här mina favoriter, de luktar så gott. Nej, de här två menar jag. Och det är så gott. Och sen av en annan tjejkompis fick jag en produkt från Rituals. Så fick jag först en så här, vad heter det? Body cream. Och en Charvel. Alltså jag älskar dem här, för de här är så här, antalet så blir det skum, jag älskar dem. En sån och en skrubb. En sån. Och jag har nästan kommit hem till mamma. Jag övningskörde lite från pappa, så de bor typ en kilometer från varandra, så det var ganska senare. Så det var faktiskt ganska roligt. Och nu har jag bara packat mina grejer, för att jag ska tillbaka till pappa kväll, för att det är pappa vecka nästa vecka, eller den veckan som kommer nu. Så ja, men nu ska jag spela in en video där jag visar er vad jag fick i förhållsvän. Så det kommer alltså bli en separat video. Så att nu är det dagen efter, alltså måndag. Och jag glömde avsluta vloggen igår, så jag tänkte att göra det idag.
Så att jag hoppas att ni tyckte det var kul att hänga med mig de här dagarna när jag fyllde år och förberedde in för min brunch. Jag handlade och bakade och allt sådant. Jag själv tyckte det var superroligt att filma under de här dagarna. Dock så känner jag att jag skulle ha filmat mycket mer. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Och om ni vill ha fler vloggar, det är vloggar under fler dagar. Så tryck på tummen upp då. Så jag gör fler dagars vloggar. Så ja, men vi hörs helt enkelt nästa video.